Nu hade vi satt kursen tillbaka mot Florida och framför oss hade vi två helt fantastiska dagar på havet fulla med avkoppling, sol, bad, massa god mat och roliga aktiviteter. Några på fartyget var kanske piggare än andra idag och startade dagen med en klassisk magplasktävling. Garbage. Okej, vi har alltså utmanat kaptenen. Han ska åka Ultimate Abyss. Och vi ska se hur fort det går. Yes, klarer han å kjøre sklien like bra, like smooth som han kjører skipet, rett og slett. Jeg blir jättenervös. Det en veldig flott utsikt her, ser du? Her ser du det. Det rett ned på glasset. Åh, shit, jeg jätterett på høyde. Hva har jeg gjort? 3, 2, 1, yes, and All right, so good afternoon, everybody. Welcome here. It's Umi Hibachi, and welcome to my first day of my job. By the way, my name is Dennis from the Philippines, and I'll be your chef for this for today. Izumi Hibachi är ett väldigt läckert och välsmakande matkoncept ombord Harmony of the Seas. Restaurangen är indelad i två delar, en sushi-del och en hibachi-del. Och här serverar man asiatiska specialiteter och bjuder på en riktig matshow. Något som vi fick erfara den här eftermiddagen. Bra, vi håller på att titta på en matshow på Izumi och maten är fantastisk. Kocken showar och lagar väldigt god mat. Jag tror att jag orkar äta det. Let's get a doggy bag. Välkommen in! Welcome to our crib! Alltså när man är på kryssning så kan man ju faktiskt bo så här också. Detta här är en så kallad owner suite. Så en av sviten ombord. Helt fantastisk. Här kan man sitta och njuta, se på soluppgången eller solnedgången från en av de här härliga solstolarna. Kom, se på rummet! Härligt! Här kan vi bo!
Nu är jag lite så här stressad igen faktiskt, för att jag, förutom, jag är inte så jätteglad, inte så jätteförtjust i höjder. Kom igen nu! Ni är jättetuff. Riktigt tuff. För mig är det inte höjden som är det viktiga, utan det är snabbheten. Efter att vi lyckats tämja den värsta höjdskräcken var det dags för ett besök på Robotbar. Ett lite udda koncept ombord där du kan beställa en drink och få den mixad och serverad av en robot. Självklart var vi tvungna att prova hur det funkar. Tärningkast 6. Eller tärningkast 5. För jag är egentligen ganska förtjust i mänskliga bartender.